I am in Dalarna, Sweden with my good friend Peter to look for Capercaillie and black grouse. It's early season and the weather has shifted from cold to hot, not ideal conditions. However, this might not be a negative, especially for black grouse. Fågeljakt är jaktens formel 1. Det är en naturupplevelse utöver det vanliga. Ett helt unikt sätt att uppleva naturen. Although we have hunted a lot before, you can always learn more. Peter's dad is a seasoned veteran and happy to help with good advice and experiences from decades of bird hunting. Jag heter Åke. Är 75 år, både 76. Peter är min son, han sitter här bredvid. Och är intresserad utav vad jag har för erfarenheter ifrån jakt. Jag jagar mest älg idag kan jag säga. Nu har jag kommit på ålderns höst. Jag jagar inte så mycket fågel som jag gjorde förr. Men förr var det mest fågel. När jag var ung och en ganska bra bit efter det så jagade jag mest fågel på skidor. Och toppfågel var det som jag mest. Då låg jag i en skogskoja. Ett mil ifrån farbar väg. Skidade kojan, elda upp kojan och låg över där. Och jagade fågel i myrkanter. Kunna ligga där i en veckas tid. Gå efter fågel i myrkanter. Efter tuppar som satt i topp. Mycket djup snö var det ibland. Det gick bra i alla fall. Det var att kämpa på. Till slut hittar man en tupp som man prövar på. Ibland trillar han ner. Och ibland trillar han inte ner. Då var det att fortsätta. För den flyttade sig ett par 300 meter undan för undan sådär. Så då fick man en chans till. Oftast blev det någon tjäder per dag i alla fall. Utan det var bara att skira på försiktigt. Och titta åt vilket håll den flög naturligtvis. Och så fortsätta i den riktningen. Till slut hittar man på den. Eller också om de flyger längre. Då blev jag chansa på nästa myr. Men orrar hittar du närmast på hyggen i björkar. Där de satt och plockade skott. Och gärna i ruggigt väder. Dimma, fuktig luft, då hittar man gärna orrar och då satt den väldigt hårt. We would prefer to head out on skis, but the weather would not allow it. High winds, fog and sleet is the rough weather Orke was talking about. Armed with his knowledge, we head out looking for black grouse. Såg den där ena som bara glider på mig? Ja, nu var det. Ja. Den flög där ute. Nu har vi sett två här på. En där och en stack i där. Det är inte omöjligt att... Alltså, folk kan, de kan ha dragit där ute eller där ute. Eller båda. Överallt. Although black grouse on its own is a fantastic hunt, the prized trophy is capercaillie. We didn't expect to see any capercaillie on this trip, but as usual with hunting, anything can happen. Mm-hmm.
Jävlar. Var det den här eller? Nej, lite längre bort tror jag. Seeing a capercaillie sitting at the top of a tree is a majestic sight, and both Peter and I would have been happy with one bird. However, when we decided to turn the closest stone, Orca's prophecy came to fruition. Black grouse. Den ramlar ner. Jävlar. Jag såg den ramla. Fy fan alltså. As with any hunt, you might come home without an animal, but you never return empty-handed. Bird hunting in the winter is a yearly highlight for many hunters in Scandinavia and is on the bucket list for many more with good reason. Have you tried top hunting before? Please also like this video and subscribe to my channel in case you haven't done so already. Until next time, skitjakt!